På seger här nu för er, 4-2 mot BIC. Ja, och det var riktigt skönt alltså. Det var, vi har ju, jag vet inte, tror jag fyra av här hemma, så liksom det var riktigt skönt att få vinna. Kan du dra matchen i ett enda svep? Alltså, jag tycker vi börjar bra. Jag tycker vi har trycket än, så får de ett powerplay som de gör 1-0 på. Sen som jag tycker fortfarande att vi kör på bra. Liksom. Jag tycker vi har matchen under kontroll, ner om 2-0. Men liksom det är ingen som gräver ner sig, utan vi fortsätter kriga och sen lyckas vi få in både 1-2 och 2-2 där och liksom ha go in för tredje. Sen får vi en liten, i början av tredje där, så får vi en liten nedstuds där som Simon kan göra 3-2 på. Då tycker jag vi går på det. Tredje perioden tycker jag vi spelar riktigt bra och det känns som vi krigar mer än dem hela matchen. Vi, liksom i varje närkamp, det känns som vi vinner mycket mer närkamper än dem idag. Så det, jag tror det är därför vi vinner matchen, att vi krigar mer. Sen var det lite onödigt spännande där på slutet att de fick in den, men det är sånt som händer. Liksom. Så, ja. Och 2+1 då, hur känns det? Ja, det är alltid skönt att göra mål och poäng. Och det har vi gått lite torka nu de senaste matcherna, men det, vi har ändå vunnit, så det har varit hur det är. Men det är kul att man kan vara med och bidra igen, så det var skönt att sätta dit. Och din kedja var ju väldigt framträdande ikväll. Vad tycker du om din kedja och din egna insats idag? Jo, alltså jag tycker vi har ett bra kemi, men nu de senaste matcherna har vi liksom inte fått till det, så lossnar det idag. Men Simon är ju liksom tekniskt bra, spelsinne, lägger bra passningar. Jag försöker riva och slita så mycket jag kan, gå på kassa och skapa ytor åt dem och liksom stå för mycket avslut och så. Och Berglund är ju liksom en spelskicklig center och liksom stabil fördela puckar också, så vi har bra kemi liksom. Idag tycker jag alla gör ett jättejobb. Liksom. Vi jobbar hårt över hela banan och då fick vi utdelning. Så det var för egen del, så gick det också. Det var en bra match idag. Absolut. Då får jag tacka för mig. Ja, tack själv.